skip. Like a flash. Beep, beep, Papa City, beep. And these nuts. F tour. Vad gör du? Jag går mid. Tycker jag inte mid. Jag går mid! Nej, du går inte mid, du är mid. Haha. Jag kan tänka dig. Jag kan tänka dig. Nej. Haha, vad gjort? Go, go, go! Victor Flash, Victor Flash, Victor Flash. In till Victor Flash. Apps. Okay. Flashback. I believe in you. Jungle. Men vad? Fucking Victor Flash. Under. Okay. Free fire. On the last. Oh, snatch it. Oh, you're mad. Där borta har jag. Jag är den nu. Gå. Mot golfen. Du hann inte komma. Nice! Igen nu för helvete, pusha. Eller kör den till komp. Ja, det kan jag köra. Jävla sopa! Dollar window. Säg det. Det här är strat. Du ska inte vara någon jävla tryhard. Du ska bara rusha. Plant! Plant! Men vad är det för en blant? Jag topfraggar by the way. Så fort jag ska skjuta! Jag topfraggar by the way, som ni vet. One! What the fucker? Ah, det är jag som har bomben. Vart är han? Han är door och sen är han. Can you tell me where the fuck he is? You don't use comms! Shut the fuck! Det du gör då är att du går mid, så du inte blir snipad av en gubbe. Sen du rushar. Du rushar två pers, du dör direkt. good strat. Nice team, we lost. GG's, you fucking ass. Suka blet, suka diamant. Jag tänker köpa ett diffuse kit istället. Nej, jag har fortfarande PSG, jag glömde byta! Men! Vad är de? Men, shut the fuck up! Please! Beep, beep. Beep, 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 beep! Men, Gå beep! What? De sitter ju alla pit, what the fuck? It's long, man. It's long! Nice team, nice comps! Shut the fuck up! Ja. Nej, då köpte jag fucking sus. Nu har jag inga pengar kvar. Från med T-span, jag vet inte fan vad han gör. Ja, jag ser han, så ser han. Han kom mot dig, han kom mot dig med AK, Bra. Nej, så var det en kille där också, minus 43, long doors. Oh my god. Där var han. Där i dörren, minus 42. Fan, han sen på... Alltså, jag spelar så jävla värdelös, jag orkar inte. Ja, de vet att du är där. Nej, yes, jag vill. Nej, jag orkar inte. Jag vill inte med det här spelet. Jag ska bara köra. Oh my god. Aim. Nice! Så. Oh my fucking god, det fysar fittan då. Tack. Jag orkar inte, jag spelar så dåligt. Alltså, jag borde bara nästan choka matchen. Nej. Vad fan är med AV? Men, you give me your AVP! Give me AV! Give me AVP! Fuck, så jag dödade han. Lång, där är jag. Men varför? Spela inte det här spelet längre.